Välkommen till automation del 2. Ni kommer ihåg att ifrån automation del 1 så gjorde vi en låda som hade ett antal knappar, ett antal lampor och en nödstopp som vi beskaffade den med. Jag tänkte gå igenom lite den här automationslådan nu som vi har vänt upp och ner. Vad det är för något som vi har på den. För att vi ska kunna förstå nu när vi gör monteringen. Del 2 av monteringen av ettan. Vi har alltså en nödstopp som är längst ner. Och den här nödstoppen, den har den egenskapen att kunna alltså göra lådan strömlös. Och alla utgångar ifrån lådan strömlösa. Vi har också en grön lampa till nödstoppet till höger där och en röd lampa till vänster om nödstoppet. Den gröna lampan symboliserar alltså att vi har ström och vi har lådan i drift. Alltså ström i lådan och inget fel. Till vänster så den här röda lampan som är till vänster om nödstoppet ska alltså symbolisera när nödstoppet trycks in. Alltså en varningslampa att nu är lådan strömlös för att indikera att knappen är intryckt. Längst upp, om vi säger så, så har vi alltså två gröna knappar. Den högra knappen och den vänstra knappen. Båda av de här två knapparna symboliserar alltså att kunna sätta på motorn så att motorn börjar snurra åt varsitt håll. Beroende på vilken knapp som vi trycker in så kommer också respektive lampa över varje knapp att lysa upp. I mitten har vi alltså en stoppknapp, den röda stoppknappen. När vi trycker på den så kommer givetvis motorn som vi har kopplad till den här automationslådan eller den funktionen som vi har kopplat till den här automationslådan att stanna. Och det kommer alltså identifieras genom att den röda lampan lyser då. Så kort sagt så skulle vi kunna säga att så fort vi strömsätter den här lådan och ingenting fungerar eller ingenting går, om jag säger så istället, ingenting är aktiverat, då kommer alltså den röda lampan automatiskt att lysa eftersom vi inte har någonting som är aktiverat tills vi aktiverar med någon grön knapp. Den gula lampan i mitten har vi valt att ha som varningslampa till överlastskyddet. Vi kommer att gå igenom lite till längre fram vad som menas med det här. Ett skydd alltså till att motorn, om vi kopplar på den, inte ska få någon överlast. Alltså den ska inte gå tungt. Ja, då börjar vi och sätter igång nu med att fortsätta att bygga den här lådan. Då ska vi se hur det går. Vi börjar med här nu att sätta dit en packning. Eftersom vi kommer sätta dit bottenplattan här nu. Och det är på grund av att den här IP-lådan eller automationslådan har ju ett IP-nummer som är 65. Så därför vill vi inte få in någon väta eller vatten i den. Och därför måste vi se till att täta den. Trots att det är på undersidan. Den här lådan som vi känner till här nu, den är ju alltså upp och ner. Vi fäster bottenplattan för att göra det lättare för att sätta dit plattan. Där kablarna, alltså ingående kabel och utgående kabel kommer gå. Jag har också skaffat muttrar, rekalmuttrar och skruvar. Se till så att skruvarna som ni använder om ni ska bygga en sån här låda inte är för långa. Då kommer de alltså ta emot dimskenan på insidan av lådan eller någon apparat. Ta fäster sen med rekalmuttrar på insidan. Försök alltid när ni sätter dit den att göra det först med händerna så att det inte blir någon gängpaj eller någonting på de här rekalmuttrarna. Sen kan ni dra fast dem sen.
När jag har gjort det så öppnar jag lådan sen. Och i lådan så kommer jag alltså sätta kanalen. Alltså kanalen där jag kommer ha mina styrkablar. Men också kablarna som går till huvudkretsen. Alltså till styrkretsen och till huvudkretsen. Och jag fäster den här kanalen alltså med självborrande skruvar i bottenplattan som vi monterade i första filmen. Jag börjar med den långa med längsgående och fäster den med 3 stycken skruvar. De här skruvarna är också utav intresse att ni inte sätter dit någon skruv som har en skruvskalle som bygger alldeles för mycket utåt så att den skadar kablarna eller kablagen som kommer att gå i kanalen. Jag bygger kanaler på båda sidorna för att möjliggöra så att jag inte låser in mig i något hörn när jag drar kablar sen. Utan jag kan alltså ha kablarna att både gå till höger och vänster sida. När jag sätter dit kanalerna i lådan så sätter jag alltså dit vindskenorna. Jag har ju en ritning här men den finns inte på bilden här. Men jag har de färdiga måtten som jag jobbar med. Så jag fäster ut den första vindskenan som ska alltså vara högst upp. Och den andra har jag redan fäst som ska vara alltså längst ner. På vindskenorna, syftet med vindskenan är att apparaterna kommer sitta fast på dem. Som vi kommer se lite längre fram i slutet av den här filmen men också i nästa film. Jag mäter så att jag har kanalen i mitten så att det blir symmetriskt exakt. Och jag fäster dem med samma självborrande skruvar, de här vindskenorna. Se till bara när ni skruvar åt det sen att de sitter fast men också att när skenan väl rör på sig när ni skruvar fast den att ni har samma avstånd ifrån kanalerna. När jag har gjort klart innerlådan med kanaler och inskenan så är det alltså baksidan av dörren som ska bestyckas nu också med kanaler. Och jag väljer att sätta 2 stycken tvärgående kanaler på dörren för att möjliggöra kablar att gå både till höger och vänster om knapparna och lamporna eftersom vi hade ju lampor ovanför knapparna. Jag fäster de här också med självborrande skruvar av samma mått som jag använde utav de andra. Se till alltså att de här självborrande skruvarna inte är för långa. Då kommer de göra hål på baksidan av er automationslåda. Alltså då går de igenom inte bara bottenplattan utan också ryggen på automationslådan. Och det skulle vara förfärligt. Då skulle ni på en gång förstöra IP-klassen på själva automationslådan. Det som är intressant också när man tittar på den här baksidan utav själva dörren det är att ni ser att varje knapp eller lampa har ju alltså en kalott på baksidan. Alltså den här svarta kassetten som sitter på baksidan där förutom nödstoppen som ni ser högst upp där. Den har alltså 2 stycken och det är på grund utav att den är bestyckad med både normally closed och normally open. Vi ska också sätta dit plintar på den här lådan. Och de här plintarna som vi har valt av är alltså plintar för att kunna fästa 4 upp till 4 kvadrats kablar. Och då är det alltså de här gråa
Och sen har vi alltså blåa också. De blåa flintarna symboliserar alltså neutral. Och sen har vi också gulgröna som symboliserar jord. Sen har vi också ändplattorna. Och de här ändplattorna, syftet med dem är ju så att förhindra så att de här plintarna, som ni ser de här plintarna, de är ju alltså öppna på sidan, på ena sidan. Och det man gör då är att man sätter i de här ändplattorna för att se till så att man inte kan beröra de här metalldelarna i de här plintarna. Sen har vi också ändplintarna som ser till så att alla plintar sitter fast och inte börjar röra på sig på din skena. Och så har vi alltså till slut de här nummerna som vi alltså kommer numrera, alltså plintmarkeringarna eller plintnumren. Då ska vi alltså koppla in de här plintarna nu i lådan, och tittar vi på de här plintarna så ser vi att den är öppen på ena sidan och att den har hullingar på änden av de här plintarna. De här hullingarna ska göra alltså möjliggör alltså att kunna sätta fast den på din skena genom ett tryck alltså. Då sätter vi dit samtliga plintar, alltså 6 stycken plintar för inkommande och utgående ström för lågspänning, alltså för 230 volt på varje. Och varje plint här representerar alltså en fas då. Vi särar på de här tre och så gör vi så att vi anskaffar och sätter in här, monterar in neutralplintarna. Och det är på samma sätt här också. De här hullingarna som sitter på baksidan möjliggör alltså att de sitter på plats på din skena. Och så trycker vi dit de här tre där också. Inte svårare än sådär. Då har vi alltså jordplintarna. Och tittar vi på baksidan på dem så är det alltså gripklor istället som sitter där. Och de här gripklorna, de har alltså syftet att de ska alltså gripa fast tag på din skenan för att möjliggöra att plintarna, alltså jordplintarna, får samma potential som lådan. Sen har vi alltså också ändplintarna som också har gripklor men inte av ett annat syfte, att se till så att inte plintarna rör på sig. Och sätter man dit den här ändplintan så ska man se till så att den verkligen tar tag i gripklorna på din skena. Så att den sitter bra, i annat fall så kommer den släppa med tiden. Vi skruvar fast det här. De här ändplintarna. Så att de sitter på plats. Och så känner vi efter så att de sitter på plats. När vi har gjort det så skruvar vi fast den andra också. Det här är väldigt viktigt. Kom ihåg nu att det här är ju klenspänningssidan som vi håller på med nu. De här plintarna. Sätter vi dit sen, eller ursäkta, lågspänningssidan. Sätter vi dit klenspänningssidan så ska den alltså distansera sig från de här plintarna. Nu har vi alltså plintmarkeringarna. Och där ser ni alltså att vi har olika faser, va? L1, L2, L3, nu. Neutral och jord. Och det är samma sak med de här också plintmarkeringarna. De har alltså små gripklor på baksidan. Har man rätt teknik så behöver man inte ta i så hårt. Och så sätter man dit dem. Och så trycker man bara dit dem. Och då kommer de alltså knäppa fast. Mm. När vi har gjort det här och fått dit samtliga markeringar här nu, så att vi vet vilken som är L1, L2, L3 på ingående och utgående, så kan vi fortsätta vidare. Och det gör vi genom att vi skruvar fast nu jordplintarna så att gripklorna verkligen tar tag i inskenan. Och för att veta verkligen ifall vi har gjort rätt här nu, så kommer vi göra ett test att kolla de här jordplintarna att de är verkligen i kontakt med själva lådan. Eftersom det är av ytterst viktighet att lådan ska bli jordad. Och det gör vi alltså med en spänningsmätare. Så vi tar en spänningsmätare och så mäter vi alltså från en jordplint till olika delar av lådan för att se
att den har samma potential. Och det hade den alltså. Det var bra. När lådan sen blir klar, vi kommer inte visa det i den här filmen, men i en annan film, så kommer den ungefär se ut så här. Och det här kommer vi gå igenom lite längre fram. Jag vill tacka i alla fall för att ni tog er tid och tittade på den här filmen. Och jag hoppas att det är till en hjälp för er när ni sen ska bygga automationslådan och göra de här olika kopplingarna. Och vi kommer gå igenom lite längre fram också med ritningar. Hur man gör ritningar, det måste man kunna göra innan man börjar bygga en sån här låda. Tack så mycket för mig och ha det så trevligt. Hej då!